Hej, det här är instruktionerna till Ring Spring med potenser. Här i mitten så har jag en filt eller en duk med basen i potenserna. När jag har gjort det här så har jag haft 3 stycken av varje bas, men för utrymmesbrist nu har jag bara en av varje som att visa hur det fungerar. Och runt omkring så står alla eleverna. Du får passligt avstånd åt dem om du har dem att stå med tumme mot tumme när de ställer sig i ring. Jag väljer att dela ut exponenter åt eleverna. Det vill säga den här eleven är exponent 2, exponent 3, exponent 4, exponent 2, 3, 4, 2, 3, 4 och så vidare. Och sen tar du som lärare och säger värdet av en potens, till exempel 512. Det här är bäst om eleverna har någon sorts räknemaskin med sig, för det blir väldigt svårt annars. Nu gäller det för alla elever att fundera, att kan de genom att ha en bas härifrån och sig själva som exponent komma till 512? Nu borde alla som har exponent 3 komma underfund med att jo, om man använder exponent 3 så kan man få 512. Så då springer alla gröna, borde springa runt, så alla med exponent 3 springer runt ringen. Och sen kommer de och tar rätt bas åt sig och står och väntar med den. Sen när du ser att det är inte flera som är på väg att springa, ge några minuter tid, beror på hur snabba de är. Så då tar du och frågar av dem att hur kom du fram till 512? Och då borde han berätta att 8 upphöjt till 3 blir 512. Har de räknat rätt så får de 1 poäng. Det blir jobbigt för dig att hålla reda på alla elevers resultat, så låt eleverna själva räkna hur många poäng de har. Och det här har jag gjort så att jag har haft 6 stycken potensers värde. Och sen efter det så byter jag vilken exponent de är. Så om den här först var 2, 3 och 4, så nu är det den som är 2, 3 och 4. Och sen efter 6 igen så blir det att det är den som är 2, den som är 3 och den som är 4. Så att alla elever får testa 6 uppgifter med att vara 2an, 6 uppgifter med 3an och 6 uppgifter med att vara exponenten 4. Lycka till!